en tung tid nu, berättar kung Harald om saknaden efter Ariben. Den norske monarken talar om sin tidigare svärson med värme. Arbens självkomma på juldagen har skakat om hela den norska nationen och framförallt den norska kungafamiljen. Författaren och trebarnspappan ändade sitt liv, och fastän det inte var helt okänt att Haribens hade sina demoner och en problematik kring alkohol, kom självkommanålet som en chock. Nu talar kung Harald, 82, om sin sorg och saknad av sin tidigare svärson. Monarken konstaterar att den senaste tiden varit väldigt svår. Vi är starkt präglade av Haribens den äldre denna jul, säger kung Harald den första sitt nyårstal. Den norske regenten och hela hans familj har fått massor av sympatiyttringar från sitt folk efter det tragiska frånfället. Det har värmt att uppleva folks medkänsla och tända ljus på slottsplatsen. Det finns tröst i alla de fina minnen och vackra ord som har förmedlats som pappan till tre av mina kära barnbarn, konstaterar kung Harald. Att någon mitt i livet väljer att avsluta det är tragiskt, och sorgen för de anhöriga blir lätt övermäktig. Ibland är livet inte att utstå. För vissa blev det så mörkt att ingenting hjälper. Inte ens deras nära och kära. Vissa ser inget annat sätt än att lämna livet. De som blir kvar måste leva vidare. Fattigare, utan den de älskade, säger kung Harald.